litet vertikalspö med 0-10-linan på. Och det verkar som att du har fått på en rätt stöddig fisk. Det är ändå en hygglig torsk. Nu får du pressa grejerna och se vad de klarar. Ja, verkligen. Oj, ja. Jag håller tummen på spolen helt enkelt. Ja, du gör det. Ja. Oh. Men Björn, du visste ju att det här skulle ske när du släppte ner jiggen här, eller? Förhoppningsvis så skulle det ske så här. Vi ska se vad som händer. Men nu går det bra. Nu är det som att dra upp en lite större gös på dina abborrbrillar. Ja, precis. Ja, jag har ju trots allt jag matchat dem här lite på gössar på 8 kilo i alla fall som bäst. Hur känns det, likadant då eller? Nej, de ger sig ju snabbare. Det är inte alls det djup. Nej, det går inte jämföra med att jag brassar mig i spel. Men det ser ut att klara det. Ja, det är ju egentligen. Tålamodet tar ju slut där. Brottstyrkan är. Han kommer där borta. Nej, borta kommer det något. Nej, det var något annat. Det var en ho. Jo då. Då backar jag lite. Den är tycklig. Oj, det är en bra torsk. Micke, filma här. Ja. Här ser vi grabbarna, full action. Skaplig torsk, tagen på lite ultralätt. Här har vi kommer det här. Ja. Jag har någonstans mellan 20-22 kilo. Ja, jag har fixat det som jag tänkte. Men alltså, jag tror man... Hur lång tid tog det? Björn, kan du berätta det? Ja, jag har svårt att uppskatta det här väl lite, men... Nej, men jag tänker på hur länge har du haft det i jiggen? Nej, jag har gjort 3 nedsläpp. Ja. Det var lite svårt att få bort den. Jag ville ju gå in lite grundare och jag fick en på runt 45 meter ner. Ja. Jag vet inte, den här skallen väger 150 gram och spyr på matchat. Vad är det för spö? Det är ett big fish tackle, ett sånt här vertikalspö, ett haspel. Så upp till 30 gram tror jag det. Och sen har jag en... Detta är en liten lyxigare variant utav sån här Twitchbar-grej, sån här som man har när man grejer med vertikal. Ja. Och sen är det 0-10. 0-10, Lina? Ja, det är 0-10. Och det är också sån här också CVC-lina, bygger säkert. Ja. Det är ju helt klockrent att man kan ta så stora fiskar på. Ja, bevisligen. Men du märkte ju att vi fick ju åka upp i motströmmen där för att bli upp det här.